Alltså, vad fan gör du, Sanna? Ja, det var goda grisvojs. Älskar, fan äckligt. Vad fan har du lagt nöt? Det är inte jag. Bra, åh, oh, det är så maskar. Grymt. Grymt om alla sätter. Aj, jävla håra. Fan, vad stark du är. Usch. En deciliter vänster. Man inte tog för lite skål. Fy fan, visst bra, det ska bli så mycket. Ja. Det där. Den här hela burken är, vad kan den vara, 5 deciliter? Jag tar det. Sitt och maska. Du vet, vi gör så här. Jobbigt att ha en sån här skräpkorg. Jag ser inte för jag filmar. Fan vad äckligt. Rör inte den, jag sitter och kort på den här. Hallå, det går inte. Det är för lite. Vi ser nu. Så ser det jävla. Ja, men ta resten med den kniven då. Vad fan gör du? Nej, vad fan tar du på mina kläder? Ta den. Men alltså, tror du vi kan mosa det där lilla? Jag kan mosa det. Med min hand. Nej, men vi vill inte ha det. Vi måste tvätta den. Då ska ni ha en gräddfil också. I vad? Vill vi ha gelé? En deciliter sån här. Här, ni kan ta den här nu. Ett par rejäla matskedar sånt här. Och sen rör ni om. Det är fan. Ett par rejäla matskedar. Åh, okay. Vad fan har du gjort? Ska jag blanda ihop det? Var inte jag som lade det. Ska jag blanda det? Ja. Det går inte ens att blanda det. Jag vill ha bokat den. Ett par rejäla matskedar. Matsked. Men vi ska ha sån här också. Hur mycket gräddfil? Är det gräddfil? Ja. Hur mycket sån här gräddfil? En deciliter eller ett par tre matskedar bara. Vi tar det för lite istället. Nej, vi lägger det lite. Men inte så mycket, men bara lägg så ser vi själv hur mycket det blir. Har alla fått gelé? Ja, det har ni. Åh, vad fint och nytta. Var är min ficka? Men ligger det där? Lägg inte allt för jag måste se hur det ser ut först. Jag kan smaka en sån nu. Och sen ska jag smaka en mäs och se vilka som kommer. Jättegott. Smaka med gräddfil nu. Gör det själv. Åh nej, vad fan gör du? Jag bara... Åh, älgkött smakar konstigt. Får jag smaka lite på gräddfil? Ska jag bara... Jag fick en massa. Åh, kolla mig. Varför la vi så mycket? Varför la det så mycket? Ja, man skulle lägga mycket, men det var också bra. Så vad händer nu? Vi har tagit en tandvika. Är det limon? Ja, jag får le. Jag har lärt sig att det är så mycket. Men vi är bara djupa tandvika. Ja.
De är ju fan asmå. Det där är skeletter eller vad det heter. Det är inte så mycket mat. Jo, det är jag det. Jag vill ha en sån då. Men äckligt. Ta inte de här. Hallå, det finns inga tallrikar. Men ta ju diskmaskinen då. Ta ju diskmaskinen. Vi är redan. Men hallå, vi vill också öppna den. Ha? Ska du stå på det här då? Nej, jag orkar inte.